Hallåjsan. Tjena, tjena. Oh, hela familjen är samlad. Gott att se er killar. Braxen, laxen, lilla. Vilket vire är. Göm dig med en fisk. Om 5 minuter kommer David börja leta efter dig och din fisk. Den som det tar längst tid för David att hitta vinner. Väljer du samma fisk som någon annan deltagare? Är du diskad? Är du fiskad? Din tid börjar nu. Ja, Marcus, jag såg du bara högg den största fisken och drog där. Ja, alltså jag kände honom privat. Ja, ja, ja. Ni var kompisar. Då så. Ja. Och ni andra, hur tänkte ni när ni valde fisk? Jag har inte valt fisk. Nej, just det. Vad dum jag är. Det här testet var ju ett så kallat blindtest. Så det är faktiskt bara Marcus som har gömt sig. Med en fisk. Ja, nu fattar jag exakt. För du hittar mig aldrig heller. Jag låg aslänge och gömde mig. Och jag hade inte ens gömt mig bra. Jag tänkte, han måste ju leta så dåligt. Jag bara låg och låg och låg med den här fisken i ansiktet. Det känns som att vi behöver titta på det här. Tillbaka till Marcus och fisken. Ja, jag har inte duschat. Fem, fyra, tre, två, ett. Nu kommer jag! Nej, det är så elakt. Marcus! Marcus! Det är så dålig letning. Marcus! Han vet vad jag är, den lilla rackaren. Marcus. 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 Just det, Marcus, Marcus. Marcus, Marcus. Marcus! Marcus! Det är solklart att jag ligger där, David. Hittat! Ganska lång tid, va? Jag trodde du hade slutat leta. Nej, nej. Men hur länge var du då? Jag är uppe och nosa på 30, nästan 35 minuter. Det måste ju vara asbra ju. Ja, det tycker jag. Bra jobbat. Tack. Snyggt. David, jag tyckte nog att du letade lite halvhjärtat faktiskt. Ja, jo, nej, men det här, det får jag ta på mig såklart. Det blev ju tokigt. Så du blev liggande ganska länge med den här fisken och den var inte nyduschad, sa du? Ja, alltså, så här efter, han borde inte lagt den vid ansiktet. Jag kunde ju haft den vid fötterna och så haft fri lejd för luft och strömma in. Men det får jag ta på mig. Ja. Men, jag ska säga det, Marcus. Det här med fiskarna, det var faktiskt inte förgäves, ska du veta. För kvällens pris som vinnaren tar med sig härifrån ikväll är nämligen den här mäktiga uppstoppade fisken som alltså får ta med sig hem och sätta upp på väggen eller så.